Ja, men hur läget som helst, Minus Sampe, och välkomna ska ni vara till min lilla DreamHack-vlogg. Jag står här med Viktor. Tja. Och vi är på väg in till DreamHack. Ska vi se här. Här har vi DreamHack och det är massa tivoli. Ja, massa tivoli här utanför. Fan, man kan vinna kexchoklad och shit. Så yes, vi ska in på DreamHack här nu och ha det nice helt enkelt. Så let's go! Vi har träffat Samme och Sapp. Och det var, vilket är jävligt nice. Okej, Sappen har ju tagit del sig för typ någon vecka sedan. Vän är Vidi Vitsi. Vidi Vitsi. Och du har också tagit del sig. Fan vad tungt. Tungt. Okej, så hallå då folk. Nu är vi inne på DreamHack. Vi kommer precis in. Jag fick ett sånt där coolt svart band. Vad fick ni? Blått. Yes. Skitsamma. Jag försöker inte kolla in den här skärmen. Men i alla fall, nu är vi inne på DreamHack. Nu ska vi vlogga och ha det kul och chilla. Okej, gott folk, vi börjar närma oss D-hallen och det här är... Jag har nästan hittat den här suran. Ja, var det du som gav med det? Ja. Åh, oh, shit. Det var vi. Tjo! Det är bra, själv då? Ja, det är skönt. Fan vad nice. Jag kommer dö, alltså. Vänta, vilken är suran? Det får du avgöra. Nej, vi vet inte riktigt. Vi testar, testar den här gröna jäveln. Jag tuggar på den och sväljer allting. Den börjar rätt surt. Nej, den var inte så farlig. Ja, om man har 20 kvar så är det värre. Ja, men det är därför jag inte gjorde det. Okej, gott folk, vi börjar glida in här mot D-hallen. Som ni ser här, D-hallen, den även kända lökiga D-hallen. Det är väl typ det den är känd för, ska jag säga. Men, oh my god. De har ju ändrat lite här. Vi ska helt enkelt gå till Mattes Mush nu. Han sitter på D54 någonstans, så vi ska försöka hitta han. Skitnice. Hey, kan jag få ta en bild? Ja visst, visst. Kolla vem jag hittar här. Falken TV. Ja. Fan vad nice alltså. Shit, är streamen igång? Nej, jag ska gå snart. Sen sitter du, B33. Ja. Vid gången. Fan vad nice. Ja. Eller just det, vi syns sen ikväll. Ja, det gör vi, ja det gör vi. King, king. Ja, vi hörs. Okej, så nu är vi inne i B-hallen tror jag det är. B- och A-hallen, det är typ samma hall, eller? Vet du? Ja, de delar hall typ. Så det är riktigt mörkt här, även fast DreamHack har börjat på en gång. Det brukar vara tänt liksom i början, men yes. Vi ska gå runt och kolla lite. Vinner ni gamet, grabbar? Vinner ni gamet? Nej. Inte, vad står det? 5-1 till damer. Vad är det för stats då? Nice. Jag hejar på er, lycka till, hoppas ni vinner Ranking Global. Sådär gott folk, nu är vi i C-hallen. Som ni ser, ganska ljust och ganska tråkig hall, men skitsamma. Vi ska träffa Cytos nu tror jag, ska försöka hitta honom. Så exakt där ska jag stå i fantasy, klockan 8-9 kväll. Vilket är jävligt läskigt, för jag känner på mig att ingen kommer komma dit. Men Viktor, min vän, kommer i alla fall gå fram och be om en bild och något autograf kanske. För jag vill inte stå där helt själv och ingen kommer dit, det blir fett. Cringe. Okej, så nu ska vi gå in och käka på någon grillbuffé här. Jag vet inte, Sappen och hans polare Samme, eller ja, känner han också. Men de gick till deras bil och där hade de bananer och grejer. Så de skulle käka någonting där, jag vet inte fan varför. Skitsamma, vi ska käka grillbuffé nu, så... Okej, nu sitter vi på någon buffégrej. Så det är väldigt gott. Väldigt, väldigt gott. Jag har inte käkat, men det är säkert jättegott. Sampe! Kingen! Är det bra eller? Ja, det är bra. Fan vad nice. Jag kör lite bakhjularna. Åh jävlar! Här var hon bra. Ja. Vi stod lite godis här förut, men det är väl okej. Ja, det är okej. Ja. Fast ni får ju betala sen då. Ja, är du bättre än Johan på det eller? Ja, det kan man inte säga. Vart är han? Han är mad, så han följer inte med. Va? Ja, vi skrullar vidare. Ja. Hejdå! Hejdå! Peppebilden! Peppebilden! Nej! Är det caseöppning? Nej. Kan inte du köra lite cases? Ja, men jag har det. Kör lite case-öppning. Eller kör något så här betting. Du är ju fan 4 euro, du kan öppna en case. Oh, kolla nu. Ja, alltså, du kommer få något så här bra. Du kommer inte få blått i alla fall. Vad var det jag sa? Vad var det jag sa? Nej, sorry. Oh my god, oh, luktade det. Åh, det luktade ju shit. Rutten balla, alltså. Okej. Åh, så jag får välja mellan de två. Du ska ta den. Snokkort. Den här alltså. Ja. Och det är antingen något gott eller ett. Men luktan på den. Ja, Viktor tar också den. Ska vi käka samtidigt? Snurr. Ja. Stoppa bara inne. Är det god?
tror jag. Vad kan det vara? Vad är godis då? Snor eller typ juice? Nej, man kommer inte så mycket. Man är blind. Det luktar typ äckligt. Ja, om det är ruttet ägg. Vänta, jag måste vara beredd. Jag kommer bara spåsa ner den här. Vad kan det vara? Vänta. Det här måste vara ruttet ägg. Vänta. Det smakar det smakar äckligt fast ingenting. Nej, jag spåsar ner. Åh, linja. Han tar det. Det är lugnt. Nej. Han kunde... Ja, det sa ja. Yes, här vet jag. Åh, det är ju fan nu. Det är jag. Sampe. Du kollar på min video. Gjorde jag? Ja. Vet du, vi vann på Schaffel. Ja. Åh, oh, det är ni. Det är ni. Grabbar, ja. Nu får de med i min video här. Nice. Tja. Får jag fråga? Ursäkta, vems dator? Den. Ja. Det kan vara den största jag sett, alltså. Fy fan, vad, oj, okej, nej. Ja, men skitsamma, vad är det för grejer där i? Vad händer? Nej, jag har inte jättemycket i. Alltså, jag tänkte inte på bilderna, jag tänkte liksom på själva grafikkortprocessen. Vad är det? Jag har 970, det, alltså jag har inga jättegigantiska saker i den. Varför är den så stor då, datorn? Jag tänkte bygga ut med vattenkylningen inom sinom tid, men... Okay. Men jag vill ha ett chassi som man kan bygga ut i. Ja, det är sant. Ja, det är fin dator. 10 av 10. 10 av 10 snabbt. 10 av 10 har vi. Jävlar! Alltså 10 av 100 alltså. Jävlar! Då Torkel står med Matte Smörs. Och nu är det invigning. Invigningen är lite sen, skulle börja klockan 4, men den har inte dragit igång nu. Så vi väntar på att det ska dra igång helt enkelt. Ja, de är de. 2, 1. Hallå! Cringe. Det var typ en som sa det. Var en person som följde med. Ska jag säga att jag har gått hårt, invigningen precis varit och den var riktigt jävla fet. Jag har varit på 4 andra innan och jag kan säga att det här var typ den bästa. Det här var din första, va? Ja, det här var min första, men så. Jag har sett de andra då. Ja, skitsamma, men nu ska vi bara gå runt och chilla lite, kolla runt. Vi har ingen speciell att gå till, men vi har träffat riktigt många subs, eller jag har i alla fall gjort det. Det är närmare typ 30 stycken, jag har varit här kanske typ 2 timmar. Ja. Så det är asnice, tack till alla det som har kommit fram helt enkelt. Okej, gott folk, jag fick den här av en sub precis. Riktig jävla schysst grabb. Så shoutout till dig, Matteboy. Inte Matteblubb. Shoutout till dig, Malte. Tack för koppen alltså, det är boss. Ser ni vad det står eller? Så det är liksom... Tunga grejer. Tack som fan för det. Okej, så Emten, då Splay David, en grabb från Splay som jobbar här, ringde mig. Eller smsade mig nu och sa att jag skulle komma till fansen väldigt snabbt. Jag vet inte riktigt vad du vill David, men jag är på väg i alla fall. Då har vi han. Varför tror du att jag trollar? Is it you? Fan vad chockad du är! Jag är så jävla trött. Jag är skittrött. Hur mycket tid ska vi gå? Jag har 3. Jag ska smälta in i soffan. Det är helt sjukt. Vad fina barn. Vad jag vill! Kom igen David! 1, 2, 3. Okej, så nu ska min kompanjon Sappen och Samme dra hem. Så jag tackar för er tid här på DreamHack. Det är kul att träffa er. Tack samma. Så, vi ses. Ha det bra. Vi ses någon gång. Du är med. Vi hörs. Så det har gått folk som stått i fans under ungefär en timme. Det kom ut rätt mycket folk. Jag tror inte det skulle komma någon, men det kom ändå en hel del. Sen har jag träffat sjukt mycket folk inne på DreamHack bara, liksom, när jag gått runt. Så det är alltså, tack som fan till alla som har kommit fram och tagit bild och bara sagt hej och bara fått signet liksom. Det är sjukt jävla nice. Så det har gått folk, nu lämnar vi fanszone för den här gången. Det var riktigt jävla kul.
Så tack som fan till alla som kom fram. 3, 2, motherfucking 1. Det var allt för den här gången på DreamHack Summer 2016. Tack som fan till alla som kom fram, det var helt sjukt. Alltså jag trodde verkligen inte det skulle vara så många. Men till alla som kom fram, tack som fan, ni är bäst. Och ja, hoppas vi syns på DreamHack Winter 2016. För nu drar jag hem från Summer då. Jag var här bara över dagen. Men skitsamma. Om ni gillar videon, glöm inte att tumma upp videon. Och prenumerera på kanalen om ni är nya. Syns vi och hörs i nästa video. Peace.